Min släkt kom ju hit till Junkum på 1700-talet och vi har ju då bedrivit jakt, fiske. De har varit lotsar genom alla år. Livet här på Junkum är ju ganska speciellt. Du måste ju kunna allt, lita varje. Det betyder att man måste ju fixa maten själv också. Så jag jagar ju här på ön på mina egna marker. Löjfisket är ju en annan sak som vi har här på ön som man har fått börja när man var pytteliten, sen barnsben. Jag var med om en trafikolycka år 2000. Jag satt i bil och blev påkörd av en lastbil och krossade då mitt knä och fick då en ganska allvarlig whiplash-skada. Och till slut så tyckte då Försäkringskassan att jag skulle sjukpensioneras. Min vilja att komma tillbaka har varit väldigt stark. Jag vill verkligen jobba. För mig är det är en frihet att få jobba. Jag gillar ju att ha 1000 järn i elden. Så jag accepterade absolut inte att inte få jobba. Så jag har kämpat hårt. Det har varit mitt största mål med Samhall, framförallt att få komma upp på heltid. Jag är ju snart framme vid mitt mål med heltid. Nu vill jag ju ha då ett jobb. Det jobbet, jag vet inte vilket jobb det kan vara idag, men ge mig chansen så kommer jag fixa det här, inga problem.